Nu är det 30 sekunder till avgång. Så börja ta era platser. Avsluta era diskussioner. Så kör vi 15 sekunder kvar. Och där går startskottet på detta seminarium som heter Full fart framåt. Det går väldigt snabbt framåt för den svenska när jag ska lugna mig lite grann. Men jag älskar den titeln Full fart framåt. Och jag har stämt av och frågat massa olika människor. Kan jag unna mig att vara riktigt positiv och optimistisk nu här idag när det gäller omställningen till en fossiloberoende fordonsflotta? Ja, jag kommer att göra det. Jag tror det. Jag tror vi har kommit till en punkt där det börjar svänga. Skälet till att Region Skåne vill ha det här seminariet är att vi har länge pratat om fossiloberoende fordonsflotta. Andreas Carlgren lanserade begreppet nere vid Hamnplan 2009 här i Almedalen. Men ingen visste vad det innebar. Sen kom en utredning, fossiloberoende eller fossilfritt på väg heter den, som levererades i december 2013. Jättebra utredning. Visar att visst, det här kan Sverige göra. Det här är bra för svensk industri. Vi kan till och med exportera biobränsle 2030 om vi gör det här rätt. Jättebra utredning, men som vi var lite rädda för när vi bildade 2030-sekretariatet där jag jobbar, Jakob Lagerkrans heter jag. Så föll den mellan stolarna. Den hamnade mellan fem ministrar och tre departement som det så ofta blir. Men sen har det börjat stiga fram aktörer som har börjat få ordning på det hela. Och jag ska snart välkomna min favoritminister för jag tycker att han är en av dem som har gjort det. 2015 fick Energimyndigheten uppdrag av Ibrahim Baylan att ta fram en roadmap hur vi ska komma till 2030. Kom igen nu, gör någonting. Vi fick miljömålsberedningen där alla de stora partierna var överens om så här ska vi göra. 70% ska transportsektorn minska med utsläppen med till 2030. Och Trafikverket fick i juni nya direktiv där man säger jättebra att ni har en infrastrukturplanering för Sverige fram till 2028. Vi glömde bara en sak. Ni måste ha med alternativ för 60% och 80% klimatreduktion i era planer. För det hade Trafikverket inte fått order om att göra, så det hade de inte gjort. Så det ska vi prata om här idag. Full fart framåt på vad? Och när ni går härifrån så tror jag att vi kommer att känna att ja, men det börjar synas ett mönster. Att vi har en väg framåt, att det faktiskt finns en väg framåt. Först kommer jag att bjuda fram ministern. Sen kommer vi ha en panel där Alexandra Österplan från Nissan kommer att prata om fokus elbilar. Christer Thulin från Scania. Scania som har bussar för alla alternativa bränslen. Tina Elin, E.ON, kring gasen. Två representanter för Region Skåne från två olika politiska partier där jag skulle tro att ni kommer att höra att de är ganska överens i den här frågan. Och det är Ilmar Reepalu och Pontus Lindberg. Men nu först, energi, samordnings- och energiminister. Samordnings kommer först, men du är duktig på det har vi ju sett. Ibrahim Baylan, välkommen upp. Och jag måste säga, jag tror du är min favoritminister. Sen vet jag att du måste gå 10 i ungefär så att alla vet det är förberett. Tack så mycket. Ja, men den där starten, jag måste säga att hit borde jag gå oftare. Det är inte ofta man får heta favoritminister. Tack för det. Full fart framåt. Vet ni att det är precis vad jag tror att håller på att ske nu när det gäller transportsektorn. Man kan titta ut över världen idag och känna en ganska stor oro över det som händer. I vårt närområde nyligen en folkomröstning som ju har landat i ett läge i Storbritannien som är väldigt osäkert. Vi har hela läget i Mellanöstern. Man kan känna oro över den utveckling som finns och de strömningar som finns. Men på ett område känner jag ganska stor optimism. Och det är just som händer just nu inom klimat, energi och transportsektorn globalt.
Just nu så känns det som att det är någon form av gyllene språng som håller på att tas. Med förnybar energi, med smarta nät, med användning med autonoma fordon, med elektrifiering av personbilar som nu kommer väldigt snabbt. Det här gör att jag tror att vi som människosläkte för första gången i vår historia har chansen att bygga hållbara samhällen där människor kan leva gott, där människor har stor frihet och göra det på ett sätt som inte förstör vårt klimat, som inte belastar vår miljö mer än vad den tål. Därför är jag väldigt, väldigt optimistisk och jag skulle gärna vilja att Sverige är i fronten. Både för att kunna visa att det går att kombinera ett fossilfrihet med att vara också ett välfärdssamhälle. Ett samhälle som är gott för människor. Gott för miljön och gott för djuren. Det är ju ingenting som kommer ske av sig självt förstås. Utan här behöver vi hjälpas åt allihopa. Jag tror att den viktiga, en av de mest centrala delarna av den svenska modellen, att vi gemensamt jobbar, det offentliga förstås, akademin, det privata tillsammans. Det tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Det har varit det som har styrt vårt arbete i energikommissionen där vi har tittat över den svenska energiförsörjningen framåt. Och som landade i ett väldigt brett arbete där väldigt många var involverade och till slut i en partipolitisk överenskommelse som har stöd av 75% av riksdagen. På samma sätt skulle jag vilja att vi fortsätter jobba när det gäller transportsektorn. Vi gör en hel del. Vi vet ju ungefär vad som behöver göras. En del är enklare och annat är svårare. Vi har just nu en situation där elbilarna ökar snabbt i Sverige. Näst snabbast i EU. Vi har en situation där infrastrukturen byggs ut allt bättre när det gäller el. Laddstolparna växer just nu som svampar. Vi har också fortsatt en situation där bioandelen biodrivmedel ökar. Kanske inte den takt som vi skulle önskat och som vi ju gärna vill. Och vi har också en situation där nya tekniker nu prövas. Jag var nyligen själv med och invigde världens första elmotorväg för lastbilar, tung trafik. Vi håller också på att titta över styrmedlen på bredden. Bonus-malus känner ju alla till. Vi håller på att titta på. Vi har fått ett förslag som vi bearbetar i regeringskansliet. Och det kanske är en av de viktigaste sakerna. För samtidigt som vi ser den här fantastiska utvecklingen eller personbilarna så vet vi att utmaningen i den tunga trafiken ser lite annorlunda ut. Där kommer elektrifiering eller hybrid vara också ett alternativ, men inte alena en elektrifiering kommande år. Då blir biodrivmedlen av olika slag väldigt viktiga. Och där är det som många av er vet, vi har hamnat i en väldigt olycklig situation där vi trots att vi har en bred politisk samsyn i Sveriges riksdag inte lyckades få det stödsystem som riksdagen röstade igenom godkänt under förra regeringsperioden. Och därför nu har en intensiv dialog med Europeiska unionen samtidigt som vi på hemmaplan jobbar på att få fram ett stödsystem som håller på alla sätt och vis och ger den långsiktighet för investerarna som ju krävs för att vi ska kunna få de nödvändiga investeringarna. 1 januari 2018 är det min ambition att vi ska ha ett sånt presenterat och då ska vi också vara på det klara med att det blir godkänt av Europeiska unionen i statsstödsprövningen som ju blev bekymret senast. Det här är ju en del av det långsiktiga arbetet därför att det är klart att det förvånade mig, ska jag tillstå, att när jag upptäckte när jag började åka till Bryssel som energiminister och första gången började ta upp diskussionen om biodrivmedel väldigt positivt från vårt perspektiv och märker att ja, det är inte nödvändigtvis så överallt. Såväl hos NGO:er, alltså miljöorganisationer, hos myndigheter i form av kommission och annat så fanns det en skepticism. Ofta byggt på dåliga exempel från som ju har funnits med undanträngande av mat och skogsskövling som ju har funnits. Och där vårt sätt att hantera biomassa och biodrivmedel
ju inte, och vårt perspektiv kanske inte var det som hade störst stöd. Därför krävs det också att vi jobbar långsiktigt på att ändra på det här. Vi menar ju inte att det här är nödvändigtvis lösningen för alla. Men vi måste få möjlighet att kunna utveckla det här för att just kunna komma till den här fossilfria framtiden, till det fossiloberoende fordonsflottan. Därför att i grund och botten, för att avsluta, Sverige har väldigt goda förutsättningar. Vi har en elsektor som, där vi nu har kommit överens om, ska bli 100% förnybar, som redan idag släpper ut väldigt lite koldioxid. Så vår el är ganska ren. Vi har en värmesektor som håller på att bli nästintill helt och hållet förnybar, där biomassa spelar väldigt stor roll. Nu är den stora utmaningen att också se till att transportsektorn blir det. Och vi har förutsättningarna, vi har viljan. Nu krävs det också naturligtvis att vi konkret går från ord i handling. Och det är precis det regeringen håller på med. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Jag ska alldeles snart bjuda upp de andra. Men du har pratat med Kanete, kommissionären Kanete. Och tror du att du kommer att få till en lösning med EU? Det är ett spöke alla pratar om. Jag har både bjudit in Kanete och Sefcovic, viceordförande i kommissionen, som jag också jobbar med energiunionen bland annat. Och ja, det är klart att vi får ett system på plats. Men blir det ett system som vi skulle vilja ha, där vi går och kombinerar ett antal styrmedel? Det är fortfarande inte helt solklart. Jag kan säga att svensk industri har vaknat och åker nu i skytteltrafik ner och för fram era åsikter, för de råkar vara samma, i Bryssel. Och det är boots on the ground i Bryssel, det är det som behövs. Bra. Och det finns ett understöd där från, vet jag, från svensk industri. Nu, övriga i panelen, full fart framåt upp på scen. Full fart framåt. Om du ställer det här hos mig så ska jag skydda dig om det skulle vara negat. Men det tror jag inte. Men lite, kom med lite spetsiga frågor. Snabba frågor, snabba svar. Oj, skulle jag vilja. Oj, oj, oj. Alexandra. Ja, jag representerar ju då bilbranschen, Nissan. Vi har 100% elbilar och vi ser ju med glädje fram emot vad som kommer ske här. Vi har ju verkligen, catch-up-effekten är ju en klassiker och den har ju verkligen fått fart nu. Men vi har ju mycket frågor kring det här med bonus-malus-systemet såklart. Det är ju det som vi ser verkligen fram emot, ett system som kommer kunna göra skillnad. Och det kommer kunna göra stor skillnad. Men att man måste ha en tydlig differentiering mellan elbilar och hybrider till exempel. Att den, vad tycker du om förslaget som ligger nu då? Som har gått ut, som har gått på remiss? Vi tycker att själva att fördelningen är lite skev. Vi tycker att elbilarna ska få mycket, mycket mer för att göra skillnad och få göra en långsiktighet. Sen är det klart att vi ser en viss oro också till att man pratar 2018 nu. Vad händer 2017? Kommer det finnas några pengar då? För att vi ser ju på bilförsäljningen att den dyker, ja, om det inte finns några incitament. Okej, två frågor. Bättre progressivitet i förslaget, alltså mer stöd åt de rena och mer straff åt de smutsiga. Jag måste nog vara väldigt, ja, det tycker jag absolut, men jag måste ändå vara lite tråkigt, så att så länge de här förslagen är ute på remiss så kommer ju regeringen förstås lyssna på det som kommer innan vi sätter ner foten. När det gäller det som kommer hända 2017, det besked om det kommer i budgeten, så jag har inga, jag kan inte gå före budget. Det skulle bli ajabaja för ligga på dem. Ja, det kommer jag göra. Men ler du när du säger det här eller ser du sur ut när du säger det här? Jag ler därför att jag tror att vi har goda förutsättningar. Bra, härligt med sådana svar. Tina, Helen, gasen. Ja, el och gas har vi på E.ON, så att jag ser framför mig då att i framtiden måste vi faktiskt hålla på att alla de olika förnybara drivmedlen kommer att behövas, och det betyder ju att det är både el och biogas och HVO. Och i bonusmalus som den ligger just nu, så på det sätt man mäter då så missgynnas ju biogasbilarna. Det känns väldigt trist. Så att där hoppas jag då att remissrundan och ni då som sitter och jobbar med det här sen faktiskt beaktar detta, så att är det en koldioxidreduktion ute efter för att vi vill göra någonting som mäter rätt. Och det, du har tagit till det. Jag ser han. Men sen har vi nästa fråga. För att när det gäller biogas så har det blivit på marknaden en konstlad motsättning mellan elbussar, som ett visst företag som inte står här på scen för fram väldigt mycket och säger att det är bättre än biogasbussar. Och då, båda behövs ju. Det finns ingen motsättning, eller finns det? Nej, jag tycker inte det finns någon motsättning överhuvudtaget. Det vi har sett lite är ju en viss backling från vissa regionala aktörer att man byter ut då biogas i kollektivtrafiken mot el för att man tror att det är mycket bättre, men då
slår man ju bara ut ett förnybart alternativ mot ett annat. Och det är synd, för då vann vi ju ingenting på det. Så att jag tror det kommer att finnas plats. Och med biogasen så löser vi andra problem. Vi har matavfall. Vi har ett kretslopp som kan slutas. Vi har ett lokalt producerat drivmedel som gör att vi blir mindre beroende av något annat. Det finns andra nyttor med biogasen. Ser regeringen det kommer biogasen att få, för den har fått del stöttning, men den gör så mycket annat nytta. Kommer den att få fortsatt stöttning efter 2020? Ja, absolut. Om vi får så, alltså det är ju så här att jag håller helt och hållet med. Vi är inte i det läget att vi ska hålla på att utesluta saker. För det här är en gigantisk utmaning för oss. Ska vi kunna ställa om transportsystemet så att vi kan producera eller leverera varor och tjänster, att vi kan åka kors och tvärs som vi ändå behöver göra till jobb med mera, ja, då krävs det nog att vi använder allt det vi har. Det är precis det som är regeringens strategi, där att vi faktiskt försöker göra det. Annars riskerar vi, och det är väl en del sådana erfarenheter historiskt, att man riskerar, smalnar man av alldeles för snabbt, så riskerar man att gå in i en återvändsgränd, och då har vi ingenting löst. Jättebra. Mångfald, men jag tar er i företagen först och kommer till regionen sen. Mångfald står ni för i Scania på bussar. Ni har bussar för i princip alla bränslen. Hur ser du, det finns ett stöd till elbussar men ingen stöd till gasbussar? Det är lite synd att det inte finns för gasbussar och alternativa bränslen, för man borde ju ha någonting som är CO2-reduktion baserat, en premie som kunde vara helt öppen beroende på bränsle. För det finns ju, precis som du säger, det är så skönt att höra också att vi behöver alla alternativ för att ersätta oljan. Vi behöver etanol, vi behöver biodiesel, vi behöver biogas. Och jag vill prata också om att ett närproducerat bränsle. Jag tycker vi pratar närproducerat på alla andra områden, men inte på bränsle. Vi har ju svenska bränslen. Vi behöver inte importera olja, vi behöver inte importera batterier. Vi kan göra biogas och etanol i Sverige, och vi är duktiga på det. Vi har exportmöjlighet också. Så du vill ha ett stöd som är CO2-relaterat till bussarna istället för ett teknikstöd? Precis. Alltså det här förslaget om elbussar fanns ju i den berömda utredningen, och jag tror att i grund och botten handlar om att introducera en teknik. Gasbussar har ju funnits och finns ute i trafiken och fått ett bra tag. Elbussar behöver ju också få upp volymerna så att det också blir en marknad för det. Så det är därför regeringen introducerar det här stödet som ju också föreslogs i den berömda, berömda utredningen. Skåne är ju ett underbart exempel på salomonisk vissättning av Malmö Expressen, som går på både gas och el. Det är en jättefin lösning. Men vad säger ni från regionen? Börjar ni känna att ni får stödet från det nationella planet när det gäller inriktning? Ni har ju tagit radikala mål. Ni ska ha fossiloberoende kollektivtrafik 2020. Alltså riktigt tuffa mål. Och ni är på väg. Vi är även nästan där, tror jag. Vi är ju redan där när det gäller stadstrafiken. Den är ju fossilbränsleoberoende idag. Och det är ju som att vi har satsat så mycket på biogasbussar. Det vi saknar, det är ju den här långsiktigheten som du talar väl om. Men problemet är att för att få fram de här biodrivmedlen så måste många små aktörer känna säkerhet att staten står vid det staten har sagt. För annars vågar inte de satsa. Och det är där vi behöver se leverans. Och den kommer väl, alltså som jag ser det i att nu har vi Energimyndigheten, de är på gång. Trafikverket har fått sitt direktiv. Känner du att ni kommer att leverera en långsiktighet nu? Ja, det är ju grund och botten handlar om stödsystemet. Och ja, svaret är ja. Sen exakt hur utformningen ska vara. För långsiktighet går ju inte att skapa om vi bara tittar här vad vi gör i Sverige. För det var ju lite grann vad som skedde senast. Vi hade en stor politisk samsyn. Jag tror att det finns 6 partier i riksdagen som står bakom någon form av stödsystem för biodrivmedel. Men det måste ju också klara statsrådsreglerna. Och den här gången måste vi veta det på förhand. För skulle vi göra om det som hände för under förra mandatperioden, då riskerar vi ännu längre tid av osäkerhet och ännu färre investeringar. Därför att jag förstår de som tvekar. Därför att vet man inte vilka villkor som gäller, ja då står man och tittar på. Och så kan vi inte ha det när Sverige har så fina förutsättningar för det. Det är därför jag har varit väldigt tydligt att ja, vi kommer att presentera ett sånt system 1 januari 2018. Och då ska det också vara ett system som vi vet håller enligt de här statsrådsreglerna. Ilmar. Jag vill ta lite större grepp på det här. Det här är så självklart att det här är gränsöverskridande verksamhet. Det här är internationellt system. Det gäller allt vad transporter heter. Vi har 3 delar i det.
Den ena delen är, handlar om hur vi bygger upp en infrastruktur för den här delen. Där ställer EU krav på att senast den 18 november ska vi presentera, eller regeringen presentera, en nationell infrastrukturplan på hur vi ska bygga upp det här systemet. Det här handlar om några delar som är preciserade. TNT-delarna, där ska det finnas både elstolpar och där ska det finnas LNG och såna här saker. Vi har core ports, där vi har ett EU-system som talar om vad som ska finnas på de här delarna. Det är väldigt långt ifrån att vi är framme på de delarna. Vi är dåliga på infrastrukturen för elvägarna. Vi har den där lilla som vi har gjort nu. Det är ju inte ens induktivt, det är konduktivt. Alltså lastbilar som går som spårvagnar. Vi tar det från tråden ovanför. Så att vi har långt kvar innan vi får ett bra system för elvägar. Men det här är den ena delen. Den andra delen, den handlar om hur vi producerar mediet. Vad det är för typ av medier vi producerar. Här har vi bekymret med att EU nu har tillåtit att vi har undantag från statsstödsreglerna fram till 2020. Och det innebär att vi får inte igång en enda förgasningsanläggning till. Den som har byggts i Göteborg går med röda siffror. Och då ligger vi på 2 terawattimmar och vi ska upp till 15 terawattimmar. Får vi inte ändring på den här delen så att vi samordnar statsstödsreglerna eller den här delen fram till 2030. Där vi åtminstone har satt kraven och målen på vad vi ska. Och den tredje delen, den handlar om vilken fordonsflotta, hur vi bygger och vad det är för typ av fordon vi har. Och jag tycker att det här är 3 stora delar där jag ser mycket stora bekymmer på EU-nivån. Där vi inte har fått ordning på den här delen än. Och jag ser att vi har mycket kvar att göra på den nationella nivån. Jag har kört elbil. Titta hur jävla enkelt det är när du har olika standard på vad du ska stoppa in för någonting i kontakten. Och du inte kan ladda vid alla stolparna. Jag vet. Nu ska vi släppa iväg dig för du har ett fullt schema. Region Skåne går ju före. Ett av EUs mest populära projekt heter GREAT. Namnet är suveränt. Region Skåne lider det här TNT-projektet som handlar om gas och el. Varsågod, ha en underbar resten av veckan här. Tack så mycket och tack för inbjudan att få komma hit. Tack. Så gör vi. Vi kanske ska säga lite kort vad GREAT är också. Att det är en fossiloberoende väg från Hamburg upp till Oslo via Malmö, Göteborg och även upp till Stockholm. Just, och det är en satsning på laddinfrastruktur och flytande gas. Men sen är det en väldigt stor satsning på att se hur ska vi ta fram affärsmodellerna, hur ska vi jobba med kunden och kundens kund. Och även policy measures, alltså hur kan städer, regioner, länder samverka över gränserna. För det är precis det som Ilba sa. Det ska funka att tanka gas i alla länder. Och jag har haft gasbil i många år, nu har jag elbil. Men det har inte alltid varit lätt. Hörrni, nu, hur känns det efter matchen? Jag menar, nu har ministern varit här. Vad säger ni? Har jag rätt att vara positiv? Ja, tycker jag. Ja, absolut. Ja. Nej, inte så positiv som det är. Jag ser mycket större bekymmer. Vi hade diskussionen i EU för 3 veckor sedan när vi från svensk sida fick igenom ett tilläggsdirektiv att EU ska se över sin lagstiftning på statsstödsreglerna och koordinera den. Vi fick majoritet för den i regionkommittén. Men när vi diskuterar med dem i kommissionen, då blir de så trötta och flacka med blicken och säger, kommer ni svenskar igen och nu ska försöka ha undantag på den här delen. Så att där upplever jag att vi har ett massivt motstånd mot den här delen. Och sen tycker jag att vi är väldigt långt i hela Europa ifrån de här nationella infrastrukturplanerna. Ja, 250 miljoner kubik fossila drivmedel i hela Europa ska ersättas om man ska klara EUs mål. EU återkommer vi till. Vad säger ni andra om? Känner ni att, eller var jag för positiv? Nej, jag tycker inte att du är för positiv. Vi ligger ju på den här flypathen uppåt. Så att, men det som bekymrar mig är ju ändå att vi ställer goda alternativ mot varandra. Det är inte bra. Sen har vi då att den biomassa som vi behöver, alltså substratet för biogasens del och det vi ska göra HVO av, de som gör det. Det blir ju konkurrens om det här. Och sen har vi olika tolkning på EU-nivå och på nationell nivå om vad som då kan användas för att tillverka biodrivmedel och biogas av. Så att vi får lite ordning på det, att det är faktiskt schysst, det är hållbart och det är okej att använda vår skog till exempel och vårt jordbruk till att tillverka biobränslen av. Så att där ser jag att där finns det mycket mer att göra. Vi tar en rejäl runda. Jag tror att ni gillade konkurrensindustrin. Mm. Så det är ju bra att efterfrågan på biodrivmedel ökar, men
precis som du säger, det måste produceras rätt och vi måste få EUs förståelse. Alexandra? Absolut, bonusmålet som är så viktigt för oss. Men jag skulle vilja att de tittar lite mer för hur det ser ut i verkligheten, hur det påverkar försäljningen av elbilar om man inte har en tillräckligt stor bonus för bilarna. Och att man ska kunna, vi ser ju väldigt tydligt där hur kunderna väljer. Mm. Så en liten verklighetscheck skulle de nog behöva. Mm. Komma ut och hälsa på oss och se hur det ser ut. Pontus, kände du att du fick det där lite mer trygghet, långsiktigheten, att det är på gång? Ja, men vi vill ju se leverans. Alltså, det har ju politiker sagt tidigare från riksnivå att vi ska ha liksom långsiktighet, men de måste ju leverera också. Mm. Sen så finns det ju kritiska delar i infrastrukturen som vi faktiskt måste hålla ögonen på. Till exempel så är vi i en situation nu att vi antagligen kommer att tappa alla möjligheter att köra järnväg på båt över Östersjön, riskerar att försvinna de kommande 10 åren. Och där måste ju staten vara tydlig. Annars finns det inga järnvägsfärjor som går från Trelleborg och Ystad. Och än så länge så funkar det bra om allting funkar på bron och det funkar genom Danmark. Men allting funkar inte alltid, det vet vi. Och då behöver vi alternativ. Och det är inte en regional fråga, det är en nationell fråga. Och det är inte en fråga för en privat ägare. Nej. Utan här måste staten vara beredd att ta ett ansvar, tror jag. Jag tror vi måste gå in i den här organisationen EU som finns. Och som faktum är ju att de direktiv som tas i Bryssel blir svensk lag. Alltså, vi måste anpassa oss. Eller så gör man som England. Men det finns bättre alternativ och det är faktiskt att påverka in i EU. Jättebra att ni var nere. Problemet är att i EU, i parlamentet och i kommissionen så är man mycket mer skeptisk till biodrivmedel på objektivt sätt skulle jag vilja säga på helt felaktiga grunder. För det är en väldigt konstig debatt. Den svenska modellen att man producerar energieffektiva, klimatbra och hållbara drivmedel, det slår inte riktigt igenom. Vad kan vi göra? Du var just där, Ilmar. Vad fattas? Vad ska vi göra mer av? Alltså, på något sätt måste vi titta hur situationen ser ut. Vi producerar ungefär 1,8 terawattimmar biogas per år. Utav den så använder vi då ungefär hälften i transportsektorn. 25% använder vi till uppvärmning. 4% använder vi för att tillverka el utav. 3% går till industrisektorn. 10% facklar vi bort därför att vi hittar inte någon avsättning för den. Och vi ligger kvar på, alltså vi växer så långsamt på nivå och vårt mål är att vi ska upp till 15 terawattimmar där 12 terawattimmar ska gå till, alltså 12 gånger mer ska gå till fordonsflottan. För att kunna göra det, då måste vi gå över i förgasningstekniken. Vi hade en färdig anläggning i Malmö som skulle kunna vara världens största förgasningsanläggning som E.ON hade projekterat färdigt fram. Investering på någonstans mellan 4 och 5 miljarder kronor. De säger nej till att sätta den i verket för att de kräver i så fall att man har minst 10 år där vi har klarat över hur skatten ska se ut. Och vi får ett besked bara ifrån EU att ni får befrielse från skattebefrielse fram till 2020. Men den får ni inte på allting. Den får ni bara för den biogas som ni tillverkar utav avfallet från reningsverken och hushållsdelarna. Och bara för de anläggningar som var igång 2014. Inga nya anläggningar. Det är alltså en diametralt annan uppfattning från EU. Och fall vi inte får till förgasningsanläggningar, då kan vi drömma om att ha tillgång till biogas. Ja. Det kommer inte räcka till. Och sen det trista är att Göteborg som har byggt den första pilotanläggningen, att den också då idag inte kan gå runt utan den går med röda siffror hela tiden. Därför att vi måste ha minst 10-årsperiod för att kunna skriva av den här stora typen av investeringar så vi får in den nya infrastrukturen. Så jag ser en mycket större tröskel än vad du ser. Men där är ju problemet att kommunstyrelsen har inte backat upp det i Göteborg. Och man säger att det här är för stort för enbart Göteborg. Så att det är ju en politisk vilja. Det är en världsunik anläggning. Det är helt enormt bra. Alla kommer från hela världen, eller folk kommer från hela världen för att se den. Så uppbackningen där är väldigt viktig. Tina, er anläggning, den ligger i malpåsen. Ni fick massor med pengar till den, men ni har inte tagit ut dem. Nej, 1,8 miljarder kronor i EU-bidrag för förgasningsanläggningen Bio2G. Mm. Nej, just nu går det inte. För det, som det var sagt också, det stödet var ju för att täcka mellanskillnaden mellan naturgaspriset och biogaspriset. Och så får man stödet så länge som pengarna räcker. Och med ett väldigt lågt naturgaspris och en ganska hög kostnad på att ändå tillverka förgasad biogas
så blev det bekymmersamt. Så det är lite svårt att ta den investeringen på 4-5 miljarder just nu. Men man behöver ju inte förgasa sig fram till biogas, för vi har ju ändå en gemensam potential för hur mycket vi kan göra med de rötningsanläggningar som finns. Och det matavfall som samlas ihop och de rester vi får i övrig produktion kring mat och jordbruk, det räcker ju ändå till, och där tvistade de lärde mig någonstans i häradet, 8-12 terawattimme. Och det är ju lågt hängande frukten då. Där har vi tekniken. Vi har företag i Sverige som är duktiga på att tillverka anläggningarna. Och vi har aktörer som är duktiga på att producera gas när anläggningar väl finns. Så att den utnyttjar vi inte just nu. Men frågan som jag ställde förut, vad saknas i, vad behöver vi göra mer av i EU? Jag vet, Christer, att Scania har varit nere och åker allt oftare till EU. Jag vet inte hur många gånger Urban har varit där, din kollega. Vad behöver vi göra mer och vad gör ni? Är ni där på plats? Jag tror att vi kommer ha väldigt fina exempel att visa inom snar framtid också i Sverige. Jag tänker på Kalmarupphandlingen som går igång nästa år med 65% biogas. Till exempel, och det finns även, man fortsätter ju med biogasbussar uppe i norr och så vidare, så att vi har goda exempel. Det är inte bara exempel. Biogas, det är alla bränslen pratar om. Absolut. Det är ED95 och det är biodiesel, det är... Vi får fortsätta att spotta på stenen så att den blir våt, så att säga. Åka. Hur gör ni när ni spottar? Vi försöker att förklara de goda exemplen som vi har i Sverige. Vi är ju med i EU, vi försöker bjuda in och visa de här goda exemplen. Ni är där på plats väldigt ofta, har jag hört. Alexandra, vad gör ni där? Så, ni är inte ett europeiskt företag i botten. Ja, det är ni ju halva. Ni har en ny allians nu med Renault. Ja, där är ni precis. Jo. Fransmännen är duktiga lobbyister också. Ja. Vad gör Vi tittade Renault-Nissan-alliansen då, som vi har haft här i Almedalen nu också. Då är det just de bitarna som vi lobbar för. Och framförallt under COP 21 så hade vi ett stort samarbete. Då hade vi mycket seminarier. Men det handlar ju mycket för oss. Och det handlar ju om bonusmålet i Sverige, men det ser hur det ser ut i övriga länder och ha en samsyn kring det för båda märkena. Men också laddinfrastruktur förstås, som ser också väldigt olika ut. Men hur känns det i EU då? Vad märker ni? Alltså, det vi märker, det är ju det att det går framåt, kan vi säga. Vi märker skillnaden från hur det var kanske för 3 år sedan, så har det hänt väldigt mycket. Mm. Både förutsättningarna för elbilarna har ju blivit mycket, mycket bättre. Men sen krävs det ju mycket, mycket mer fortsättningsvis. Kör du elbil i Europa med den elmixen, så är det som att köra en snål dieselbil. Det är inte särskilt bra. Nej, det är det inte. Men i Sverige så är det väldigt bra att köra. I Sverige är det jättebra. Vi har bra miljöval, el i alla laddinfrastrukturer som finns. Säger man samma sak till EU-kommissionen, DGMove, varför ställer ni inte det kravet på laddinfrastruktur i Europa? Nej, det är inte så viktigt, säger de. Och då ligger du där med 60-70 gram utsläpp per kilometer med en elbil. Det blir ju helt förtappat. En annan sak, vad säger ni om att alla elbilar måste ha ett ljud på 50 decibel från 2019, enligt EU, att det är nytt EU-direktiv som bilbranschen gått med på. Ja, det är, alltså, bilbranschen och alliansen också. Säkerheten är ju viktig. Det är det viktigaste för oss i våra bilar alltid. Men det är klart att elbilarna, de har ju inget motorljud. De är ju tysta, och det är en av de stora fördelarna med att åka elbil. Och vi vet ju också det att ljudnivån, buller, är den största. Det är det som människor störs av mest. Hälsoaspektsmässigt också, och miljöaspekt. Så att sätta ett högt, som 50 decibel, ett väldigt högt ljud. Och att sätta en dammsugare hemma ungefär. Och sätta på ett, och det ska ju vara då från att bilen börjar rulla upp till ungefär 50 km i timmen. 20 km i timmen. Och det är ju väldigt, det är ganska länge, och det är ju mycket in i städerna. Mm. Och det är där vi måste få ner bullernivån. Så att det är klart att vi tittar ju på... Blir det ett lagkrav så måste vi anpassa oss efter det, såklart. Mm. Men jag har mycket svårt att säga att vi ska ha bullerljud. Det ska vara en annan typ av ljud. Ilmar, jag gillar vad du sa. Du ska få ordet nu. Ni var nere i EU. Ni fick igenom i regionkommittén. Jätteviktigt. Men tycker du att du hör att de gör tillräckligt, de andra i EU? Om alla är tysta nu. 50 decibel är det nu när vi alla är tysta. Så vi inte pratar om fel saker. När vi alla är tysta så är det 50 decibel.
När jag pratar nu så är jag uppe då i 75-80 decibel. 6 decibel är en fördubbling utav det som vi uppfattar ljudnivån, som vi inte pratar om. Och jag lovar dig att däckljudet från min elbil är långt över de 50 när jag kör. Så att, ska man ha ytterligare ett ljud på det då? Nej, det behöver du inte, för att du kommer upp till ditt 50 genom att du, så fort bilen rör sig så kommer du upp i dem. Så att jag tror inte det är något stort problem. Kanske. Nu, bra, till din klargörande. Fråga. Nu till din fråga. Bra. Vad var din nu fråga? Till frågan. Jättebra att ni i regionkommittén har fått till att man ska se över statsstödsreglerna. EU står ju på flera olika ben. EU bildades för att gynna europeisk industri att kunna fightas mot USA och Asien. Alltså fredsprojekt, ja, men det var business. Så det är en viktig sak. Klimatfrågan är ett viktigt mål för EU. Och så har vi det här med statsstödsreglerna, fri rörlighet, att man ska inte gynna någon enskild produkt. Men det är alltså 3 kommissionärer. Du kan lika gärna få industrikommissionären att vinna och säga i Nordeuropa har vi den en världsexcellens på biodrivmedel. Självklart ska det gynnas, men ingen har tryckt på den knappen. Berätta vad de säger där nere och liksom, ni fick med regionkommittén, det är bra. Alltså jag upplever att situationen ser ut så här. Vi här har runt 2 terawattimmar, har vi i Skåne tillverkar vi 0,3 terawattimmar biogas. Och i Europa så är biogasen en bristvara. Och vi facklar 10% av vår biogas. Vi alltså använder inte vår biogas på det. Vi har dåligt att bevisa för de andra att det här är så väldigt bra. Behöver du konkreta fakta? Ja, alltså på något sätt måste vi själva göra läxan och visa att vi kan använda det här på ett klokt och bra sätt. Ta fartygssidan där vi nu har fått in vårt SECA-direktiv. Och vad händer nu då? Går man över till gasdrift? Nej, nu med Nordsjöoljepriset så är det gas oil. Det är alltså den här snabbdiesel som vi kör alla fartyg på. Därför att det här är så oerhört mycket. Den klarar liksom svaveldirektivet, men koldioxid släpper den ju ut massor fortfarande. Men de nya färgerna från Polen, de kommer att gå på CNG som är beställda. Men ja, men de färgerna kommer att gå från Polen och de har 700 000 lastbilar med sig per år. 700 000 som kan stå på en järnvägsvagn. Och så kommer de till Trelleborg där vi har en kombianläggning där man kan köra upp den på järnväg. Och vad händer med dem? 3% av dem körs upp på järnväg. 97% körs på lastbil genom landet med vanliga dieselbilar. Om man inte kommer åt något sätt att faktiskt prissätta användningen utav den infrastrukturen som är så förorenande och som inte klarar våra klimatmål, då är vi åt råttorna. Det är den viktiga beteendefrågan. För ska vi klara omställningen så måste vi halvera energiförbrukning i transportsektorn. Och det klarar vi bara genom överflyttning från landsväg till järnväg, från järnväg till fartyg, så att vi får effektiviseringen. Samtidigt är det ju så att vi vet ju det att om vi ska ha det bättre så kommer det bli mer transporter. Det kommer inte bli mindre. Så utmaningen kommer att växa. Ja. Ja. Därför så är det så farligt när vi börjar ta bort möjligheter att flytta över från väg till järnväg. Så att här måste vi försöka, vi måste hålla flera bollar i luften samtidigt. Ja, liksom. Men vi har lyckats i Sverige sedan 1990 att öka BNP och minska utsläppen. Så vi har, det går att göra. Men vi har inte minskat transporterna. Nej, det har vi inte gjort. Nej. Men det skulle vi, det säger branschen själva. Ska ni, din kollega Urban visar att man kan halvera energiförbrukningen när det gäller transporter. Sänkt hastighet, bättre utbildning. Vi som är så lika i allting här ändå, men låt mig ändå säga det här. Hur har vi organiserat transporterna? Vi pratade om det på ett annat seminarium här. Alltså vi kör alltså alla containers som ska upp till Stockholmsregionen. De kör vi först i Norrköping där vi har vår stora logistikpark. Där lastas de om och körs upp till Stockholmsregionen. En del körs ifrån Göteborg till Jönköping och sen från Jönköping ner till Malmö på bil. Och nu bygger vi Norvik i Stockholm. Vi bygger en ny hamn som idag tar Stockholm 50 000 containers. Den hamnen ska ta 500 000 containers. Hela Sverige har 1,7 miljoner containers per år. Vi ändrar trafikstrukturen dramatiskt. Det är det här som är den nationella infrastrukturen. Hur, vart ska godset gå? Var genereras godset? Vart ska det ut? Om vi tittar på det, då måste vi bort ifrån våra gamla 50-talslösningar. Ja, men det är bra. Låt oss de sista minuterna innan ni från regionen ska avrunda. Prata lite beteende, det sista B:et. Bilen, bränslet och beteendet. Hur ska vi få folk att använda bilen klokare? Börja med dig. Ja, men när det gäller, för elbilen då så är det ju det att det är ju inte bara en
ett transportmedel egentligen, utan du kan använda det till så mycket mer. Du kan ju, som Nissan har ju som ett testprojekt i England nu, där man smart grids, där man säljer tillbaka strömmen i bilen till elnätet för att ha en mer stabilare. Men har ni koncept som Audi har med delat, flera familjer delar på en bil, bilpooler, är ni med någonting sånt? Ja, bilpooler finns ju med runt om i Europa, och sen olika system som man kan då använda, ja, elen i bilen till någonting annat än när jag inte kör den, så att säga. Det är ju en sån sak, det har vi sett har varit otroligt positiva effekter för våra kunder. Utredningen säger ju att framförallt i storstäderna måste biltrafiken minska. På landet kommer vi fortsätta köra bil, för det kommer tekniklösningarna att klara och bränslen. Vad säger du, beteendet? Hur ska man få folks beteende att ändra sig? Vi på E.ON, vi är ju med i, vi har koncept kring hållbara städer, kring hållbara transporter. Och vi gillar energisystem och systemlösningar kring energi. Så att där tror jag att om man är med tidigt och samarbetar med olika aktörer kring samhällsplanering, stadsplanering, så kan du bygga in både ett energisystem och ett transportsystem som faktiskt gynnar ett beteende som gör att det ska bli enkelt och lätt att göra rätt. Får ni komma in i översiktsplanearbetet för ta Malmö till exempel? Vill ni? Ni tjänar inga pengar. Ja, vi tycker här är ett fantastiskt bra samarbete och har alltid varit. Och vi har ju fler städer som vi är ute i också. Kring när det är större utbyggnader av nya stadsdelar så är vi ju med från början för att vara lite think tank. Vi kör experiment, till exempel i Västra hamnen har vi gjort det. Vi är uppe i Järfälla nu med Barkarbystaden och tittar på vilka lösningar har vi där. Och då är det inte bara en elfråga, utan det är energisystem och lösningar på transportsidan. Oavsett om det är för privat, för kollektiv eller för tunga eller för lätta transporter. För allt ska ju ändå in eller ut ur staden eller vad man vill. Så att vi är med där. Christer, du pratade Kalmarupphandlingen. Är ni med, liksom, ni kan ju inte skriva en upphandling för ni ska svara på det, men är ni med i tankarbete kring de regionala transportplanerna? Ja, vi fokuserar ju på tre områden kan man säga. Det är ju energieffektivisering, och den skruvar vi hela tiden på våra förbränningsmotorer. Vi inför hybridteknik, elfordon, och då tar vi ner bränsleförbrukningen. Vi håller på med alternativa bränslen och elektrifiering. Och just de här alternativa bränslena, de finns ju här och nu. Vi kan redan idag kapa 90% CO2 med befintliga produkter på förbränningsmotorer. Med etanol, biogas, biodiesel. Och vi tittar också på smarta transporter. 200 000 av våra fordon är uppkopplade idag. Och vi måste fylla lastbilar framförallt, som idag kanske fyllda till 60% i snitt. Men branschen säger att de fyller fullt, att det är fullt överallt. Nej, det stämmer inte. 40% är luft ungefär som vi skeppar runt. Det kommer bli mycket smartare lösningar på det också. Och sen måste vi ställa högre krav då på CO2-premier. Liksom inte bara fokusera på ett bränsle, typ el, utan en CO2-premie för oavsett bränsle. Mina vänner, nu ska vi avrunda med Region Skåne. Det är ni som har ordnat det här seminariet. Ni bedriver många spännande projekt. Create 1, Biogas 2020, ni är med i Skandria, ni är med, och jag glömmer säkert många. 90 sekunder var har. Nej, ni har faktiskt på 80 sekunder, för jag har pratat för mycket. 80 sekunder, ni får välja vilken ordning de tar dem. Ja, jag kan väl börja. Nej, men vi tror att vi kommer att lösa den här utmaningen. Och det här som vi har pratat nu på slutet om, att vi ska inte ställa alternativen, de goda alternativen, mot varandra, tror jag är väldigt viktigt. Och vi måste låta alla de goda alternativen komma fram. Det tror jag kommer att vara avgörande. Och sen måste vi få in den privata konsumenten i det här. Det här att det ska vara lätt att göra rätt, det tror jag är väldigt viktigt. Och det är viktigt att vi tittar på det liksom i hela transportsystemet. Och vi tror i Skåne att det ska vara mycket enklare att ställa bilen på en bra pendlarparkering och ta bussen rakt in i staden. För då sparar vi parkeringsplatser i staden. Då sparar vi utrymme i staden som vi kan använda till annat. Och där har vi mer att göra. Spännande. Ilmar, 80 sekunder. Region Skåne ska först gå före i det man själv kan kontrollera. Kollektivtrafik, kollektivtrafikutbyggnad, hur man själv ordnar sina transporter, smarta transporter, minimera liksom att lastbilar går halvfulla med gods till de olika delarna i Skåne. Men sen är det självklart så här att vi ska ju försöka stimulera människor att så långt som möjligt cykla.
Och när det är för långt för att cykla, då använder man allra helst elektrifierad järnväg för att det är det bästa sättet att åka på. Och undvika onödiga korta biltransporter. Det här skulle vi kunna stimulera på olika sätt med alla de här som arbetar i Region Skåne att fundera ut hur ser vi till att det blir mycket enklare att leva på ett miljösmart och klokt sätt. Och sen kan vi gå för och låta Skåne vara någon sån här testbädd. Var är det gods genereras? Var är det gods ska? Men om vi gör det på det sättet, ja, då kan vi tala om hur transportsystemet ska se. Men när du nämnde cykel, Bilsviden hörrar ju för att bilförsäljningen ökar och cyklandet minskar. Nej, tvärtom. Cyklandet ökar ju. Alltså det är ju cyklandet som ökar idag och unga människor väljer bort bilen i väldigt stor utsträckning. Unga människor är ju framtiden. Vi är äldre gubbar kanske, vi fortfarande liksom försöker ta oss fram med bil. Men nu måste jag sticka till regionkommitténs styrelsemöte i Bratislava. Så. Jag måste sticka. Okay. Underbart. Du har... Det är bra. Och bra jobbat till regionkommittén och på EU bara. Och därmed... Avslutar vi seminariet om exakt 9 sekunder. Full fart framåt. Det har gått fort de här 45 minuterna. Baylan var här, gjorde ett jättebra jobb i 20 minuter. Nu är tiden över. Tack så mycket.